Mitt namn är Leopold. I den här videon ska vi titta på hur man kan göra en enkel rensning på datorn som kan hjälpa till med vissa problem. Till exempel att datorn inte hittar uppdateringar, att datorn blir långsammare och flera andra. Det här tar några minuter att starta, men sen beror det på hur mycket man behöver ta bort som avgör hur lång tid själva processen kommer att ta. Så börja med att få upp sökpanelen. Det brukar man kunna få upp med hjälp av att trycka helt enkelt bara på startknappen och skriva in kontrollpanelen eller control panel. Min dator är inställd på engelska. Så skriv in kontrollpanelen så får dyka det här upp. Och så startar man upp kontrollpanelen. Då ser man den här bilden. Och det vi inte ser av system och säkerhet, System and Security. Jag klickar på den rubriken för att komma vidare till nästa träd, som man kallar det här. Här så finns det mycket att välja mellan, men för den här guiden så är vi intresserade av det som står under administrativa verktyg, eller administrative tools. Där heter Free Up Disk Space, som jag markerar ut med en pil här. Datorn kommer starta en sökning som kommer se ut så här. Disk cleanup, och sen söker den igenom datorn. På Windows 8 och framåt så har man delat upp till två delar. Första delen är mer användarspecifika saker, temporära filer, temporära installationsfiler som du har när du installerar olika program. Det kan också vara temporära internetfiler som man laddar in. Bilder till exempel, att om du besöker som ett exempel Dagens Nyheter, så kan du ladda in och spara temporära bilder från Dagens Nyheter så den kan ladda upp sidan snabbare nästa gång. Det kan också vara att du installerar ett program och du kan spara temporära filer från programmet som den har sparat då för att lagra. Och här så har jag 626 megabyte, men det är egentligen bara ett exempel. Inte så relevant för den här guiden, utan vi är intresserade av systemfilerna, så vi ska ställa upp dem. Så man går ner och tittar ner under saxon för OK-knappen, och så ser man Clean Up System File som man markerat upp här med en rektangulär form och en pil. Så man ska klicka på den, och då sen kommer datorn att söka igen efter filer som ser ut så här då. Det här kommer också ta någon minut beroende på hur mycket ni har letat igenom. Och sen så ser man högst upp så står det Windows Update Cleanup. Den är det som är intressant, att man ska tömma den i huvudsak. Sen kan man tömma allt annat också som kan vara värt att göra då och då. Speciellt om man märker att datorn går långsammare. Och i mitt fall så blir det ungefär 1 GB. Det handlar inte så mycket om att man ska frigöra utrymme på datorn, utan det handlar mer om att man ska få datorn att ha mindre material att gå igenom om man upplever att datorn går långsamt eller att datorn på något annat sätt känns som att den börjar bli sämre. Om man tar Windows Update som ett exempel, så är det att datorn i sin konstruktion är inställd på att söka igenom de gamla filerna som du har på datorn för att se om den kan ha nytta av dem, så att du som användare upplever en snabbare uppdateringsprocess. Det är bra, men det kan skapa också problemet att datorn tror att den har en fil som den inte egentligen har, utan det den har är en korrupt version. Alltså att den är trasig på något sätt, den saknar vissa delar av programkoden. Alternativt så är det att den måste leta igenom en stor mängd data, och det kan göra att din dator upplevs långsammare. Så där kan man göra då och då, speciellt när man upplever datorn går långsammare. Så det är vad man kan börja med. Det här var en kort guide för att gå igenom den snabbt igen. Så är det att gå in på sökfunktionen, sök efter kontrollpanelen, så får du upp den här rutan. Välj system och säkerhet. Välj frigöra diskutrymme under administrativa verktyg. Vänta en stund. Välj att städa upp systemfiler. Vänta ytterligare en liten stund. Markera Windows Update, gärna de andra också, för det är temporära filer. Ingenting som kommer påverka dig.
och frånsett den här papperskorgen där du kan förvara personliga dokument. Men annars är det bara att tömma det här, trycka på OK, vänta på att processen blir klar, starta om datorn och datorn bör då gå lite snabbare. Tack.